Vad spännande att få vara din tennispartner, Katana. Jag tror att jag fattar reglerna, men kryptoniter är inte direkt sportiga typer. Det är bara tennis och ingen fara, du lär dig snabbt. Det viktigaste är att du är supersnabb, superstark och har snabba reaktioner. Det är allt vi behöver för att vinna mästerskapet och kamma hem guldpokalen. Ja, njut av sista titeln, Katana, för den där pokalen är våran! Woho! Ja! Följ mina framgångar, killar. Förresten, besökstiden är mellan 3 och 5 om ni vill titta på pokalen efter att vi har vunnit den. Bang! Förlåt. Nybörjarnerver, skaka bort dem. Skurktvillingar. Vadå? Vi? Men vi tar ju bara en promenad i parken. Och en handväska sprang på oss. Är det där det bästa du kan? Där satt min serv. Förlåt att vi förlorar pokalen. Tjejen, du kanske inte är en supertennisspelare, men du är en fantastisk superhjälte. Katana vet hur man skär upp och serverar. Jag älskar hennes kreativa stil. Grymt mode! Katana lånar alltid ut sin hand och hjälper. Hjälp! Skicklighet, stil och osjälviskhet. Katana, månadens superhjälte. Det var nära ögat. Ska vi få lite surr här? Ha! Vi har knäckt Batgirls säkerhetssystem! Vi är... Vilket välkommande! Lägg födelsedagspresenter på sängen så drar vi härifrån. Sen kan vi vara ute hela dagen. Till mig? Vilken överraskning. Wow, jag har fått en present. Gulligt, va? Ha! Vi levererade presenten! Och Batgirl märkte inte ens att vi var här. Men hur har du tänkt att vi ska komma ut?
Nadia lyckas snappa upp att Lashina planerar att frita de furiösa feminina från Belrev. Om hon lyckas kommer de furiösa feminina att utkräva hämnd på Superhero High. Vi går igenom strategin en gång till. Kom ihåg, ett lyckat uppdrag handlar helt om att förutse det oväntade. Sa du det oväntade? Lashina. Furiösa feminina. Kom fram, var ni än finns. Bort nu! Men hej, Supergirls. Tillåt mig att presentera min gamla kompis. Förlåt mig, vad var du hette? Brian. Brian ska strax få lära sig allt om Agony Matrix. Om ni inte hittar honom. Vi snackar 2 minuter. Tick tack. Hur gör vi nu? Jag kan hjälpa er. Big Barda? Jag vet hur man kopplar ur Agony Matrix. Du tillhör de furiösa feminina. Varför skulle du hjälpa oss? Jag gillar Brian. Han ger mig alltid extra mycket potatismos. Kom igen. Om inte ni släpper ut mig, gör Lashina det. Och det finns inte en chans att ni kan avaktivera Agony Matrix utan mig. Haja! Hitåt! Snälla, skynda på! Du ska få så mycket potatismos du vill! De furiösa feminina! De där skurkarna får inte fly! Förlåt. Ingen fara. Katana, du stannar här med Big Barda. Jag stoppar dem furiösa. Stanna! Tillbaks till cellerna! Va? Men du borde ju ha följt upp med Gulle Brian. Tjejer, gör det kvitt henne. Blå tjej ska strax drabbas av stompa! Stompa ska strax drabbas av förkylning. Okej, jag fixar det här själv. Sen berättade vi för Dr. Waller hur Big Barda hjälpte oss. Ja, och resten är ju historia. Åtminstone passar det perfekt till min uppsats Historier om hjältar. Katana, alla de andra eleverna är färdiga med sina arbeten och gick härifrån för flera timmar sedan. Är du klar nu? Strax, Fräcker Moon. Jag vill att min konstnärsdebut ska bli överperfekt. Välkomna till Superhero Highs konstutställning för välgörenhet. Och särskilt välkomna vi Anna Silver St. Cloud, som generöst nog låtit oss ställa ut det här mästerverket från hennes galleri. Supergirl, vill du vara så snäll? Ja, mer än gärna, Rektor Waller. Titta, nej! Målningen! Och vilken schysst insamling. Alla intäkter går direkt till de tveeggade tvillingarna. Nej, inte box den. Vi råkar ha ett trick här i rockärm. Endast för dig. Kryptonit. Försök att stoppa dem. Titta, Liki. Vi har fått sällskap. Då blir det att plocka fram silvret. Men det är lugnt. Jag har mitt eget. Vidare till Blondie. Superhärdat stål. Stopp! Inte ett steg till. Vi har tagit gisslan. Min målning. Lägg ner den, annars kommer jag att tvinga er att lägga ner den. Du får gärna försöka. Det ser vi fram emot. Utmaning antagen. Wow! Du missade. Missade! Ugh!
men jag måste göra som biet och sticka. Det är ett mästerverk. Ja, det var därför de ville stjäla den. Så levande, helt unik och så oväntat. Var har du hittat din inspiration? Vet du, den hittade mig. Big Barda, det här är en kampsportslektion. Jag skulle inte kalla det sport. Katana, jobba med Big Barda. Ni andra går bort till sparringmattan. Tack för att du ställer upp. Men jag behöver inga tillgjorda hea skrik. Jag slår ut vem som helst med mina muskler och megastav. Ur gammal kampsport kommer alltid att vara överlägsen den där smällande slagpinnen. Ledsen att vi bara droppar in så här. Men nu måste vi dra! De vågade tvillingarna. Och de har den automatiska springborstprototypen! Så går det när man... Nej, så går det för dig! Låt det vara! Hör du, jag stal den där från vapenvalvet på ett ärligt sätt. Släpp mig genast! Typiskt. Dubbeltypiskt. Snygga moves där inne. Du har rätt. Du behöver ingen kampsport. För det var så tanig och grym på att slåss. Kan du lära mig det där svepa undan benen-tricket? Det där? Ja, det kan jag väl göra. Så kan jag lära dig några mina moves också. Det låter bra, men det här är bättre.